Jag håller på med en tv-serie nu samtidigt som jag ska göra en film i Florida. Mm. En deckare. Och du vet, jag hinner inte. Jag skulle jättegärna göra den här grejen som du har skrivit. Men alltså, jag hinner inte komma och provfilma. Det känns ju lite... Jag förstår att du är lite grön sådär. Som skick gärna vill ha med dig någon kändis i din film. Kan du ta av dig? Akta linsen. Som du kan vända dig om. Alex, har du blivit lämnad någon gång?